Tja allihopa och mycket välkomna ska du vara till en ny video här på kanalen. Och jag hoppas att allt är riktigt riktigt bra med er. Härligt, själv med skit. Hello darkness my old friend. Nej jag skojar kära tittare, jag mår fett bra idag. Och det är på grund av att vi nu är uppe i 1000 prenumeranter här på kanalen. Alltså, oh my god, det här är helt sick. Jag trodde på riktigt inte från början att jag skulle nå 1000 följare här på kanalen. Jag trots att jag ändå hållit på med YouTube i nu mer än 2 år så har jag ändå lyckats. Fast jag hade inte kunnat göra det själv. Utan det är ju tack vare er kära tittare som vi nu är uppe i 1000 följare. Det är ni som har gjort att jag har kommit så här långt. Och jag kan inte mer än nog tacka er så jättemycket. För det är också lite på grund av er som jag får den här energin att vilja skapa videos. Så att det ska underhålla er. Ja, så att man får den där lilla peppen. Och sen alla glada kommentarer när jag skriver på mina videos. Och till och med önskningar på nya videos ni vill jag ska göra. För självklart måste jag uppfylla mina tittares önskningar. Så jag hade på riktigt inte klarat mig utan er. Det är ni som är min energi. Och det tackar jag jättemycket för. Och sen ni som ser det här som är nya på kanalen. Så får ni absolut trycka på prenumerera-knappen. Och även den lilla klockan så att ni inte missar någonting. Skulle vara fett nice. Och nu kära tittare är det upp till er. Nu kan ni bara skriva lite kommentarer här nere för vad ni vill se mig göra för 1K-specialvideo. Så kommer jag fungera som en jury ungefär. Ja, att jag helt enkelt plockar ut det bästa alternativet. Så det här ska bli extremt spännande vad ni har för förslag. Och sen kan ni även följa mig på sociala medier. Det här är min Instagram och Snapchat. Så det är bara Adda. Och sen såklart får ni inte glömma att dela min kanal, mina videos och mina spellistor till folk ni känner. Och sen sist, men inte minst. Ha det bra så länge allihopa. Så syns vi i nästa inlägg. Tja då allihopa.